Det började 1958. Då jag och min bror som började gav varandra någon skener i julklapp och så var det igång. Och det var skala H0 eller? Det var skala H0 och märklim på en gång från början. Så att, och det har du fortsatt med hela tiden? Hela tiden. Vad var det som du fastnade för då? Att det var växelspänning. Det var mycket enklare att köra och så. Så vi började här uppe då på övre plan, sen flyttade vi ner till källaren. Och där har det varit ända till 2000. Stars align and the month times 9 burn like the ground I believe. I will leave it on the next string, baby. I do believe. Come on, let's ride this train. Come on, let's ride this train. Tågbanan är döpt till TKJ och står för Traståsens Kråkbergets järnvägar. Ett megaprojekt i skala H0 som har ett x antal år på nacken. I sin sammansättning av olika järnvägar, ja man kan säga 2 for the place of 1. Ja, det är 2 modelljärnvägar. Ett är ju en sån där kallad bibana eller privatbana och sen huvudbana. Kråkberget är bibanan och Traståsen är huvudbanan. Och de här orterna finns ju inte i verkligheten? Nej, det gör de inte. Och det här extrema bygget, det började på år 2000? Ja, 2000 började vi. Då sa vi att skulle vi ha något mer så skulle vi ha det uppe, för det var lite fuktigt i källaren och lite sådär. Och du har hållit på med det här i 7 år, men totalt i 20 år? Ja, det är ju 20 år sedan nu som vi började, men det tog väl 7 år. Jag får det igång och riktigt. Men sen har man ju tagit detalj efter detaljer och byggt på. Hur var det för dig att gå liksom från det gamla systemet till det här nya digitala då? Ja, det var inga problem. För de flesta brukar ju tycka att det är jobbigt att komma in på de nymoderniteter. Ja, nej, och det var bra det. För jag håller på att jobba med elektronik nästan hela tiden, så att det var inget problem. Du berättade tidigare att det var 2 lok som hette samma sak och du var rädd att det skulle bli konflikt, men det var ju precis tvärtom. Ja, det var när de här nya MFX-dekoderna kom från Märklin som läser in sig i systemet själv. Då var det bara att sätta namnet på loket till exempel, så att man behöver inte bekymra sig om adresserna. Är det här färdigt nu eller håller du fortfarande på att pula med det? Ja, jag håller på att bygga lite träd och sätter ut lite gubbar, målar gubbar och sånt där. Idéerna till alla händelser och så här, då kommer du på det själv eller? Ja, det är bara fantasin som gäller. Tittar du på andra också som bygger så du får lite idéer därifrån? Ja, lite grann, men för det mesta har vi gjort själv allting. Om vi tittar på den här branden, vad kan du berätta om den då? Den första startsatserna vi köpte, där följde det med ett tågsätt och då var det en brandbil. Steg bilen med på den. Och då tänkte vi, måste vi använda den till någonting. Och då tyckte vi liksom att tornet där på fabriken, där uppe kan det brinna. Tror du att det är en baktanke från tillverkarna att de vill att ni ska utveckla det mer? Ja, kanske. Men just att sätta in belysning, hur lång tid tar det att sätta in en belysning i en bil till exempel? Ja, det beror ju på det, men... Du måste ju ta sär den och de är väl inte byggd? Man måste plocka sär dem och borra upp och sätta in lite ljusledare och lysdiod. Och till och med blinkers har du på en del? Ja, det är blinkers. Sen har man ju byggt en hel del lok själv också. Jaha, det räcker inte med att köpa färdiga? Nej, jag har byggt om och lysen i många lok, eller de flesta lok har jag bytt och gjort eget. Du hade gjort någonting med strömmen här också. Har du tagit bort den vanliga driften? Ja, alla ellok går ju på kontaktledningen. Och dieslar och ånglok och sånt går ju på med släpskor då.
För mycket bättre strömförsörjning på kontaktledningen. Men det kan inte vara vanligt att folk gör så, eller? Nej, det är väl bara märkligt tror jag som man kan köra så. Vad heter det? Vändskivor många. Mm. Du tänkte på lokstallen? Lokstallarna, ja det tar ju som plats. Och då har vi en lokbryggare istället. Då kan man ändra köra ut från bägge sidor. Ändra från lokstallet eller också från den andra sidan. Så man ställer upp 11 lok på en liten yta. Men du är ända nere på alltså insektsnivå vad det gäller djur och natur och så här? Ja, då det är jag. Så att jag är nere här. Jag har ju fjärilar. Det är väl det minsta jag har nu. Du har ormar också? Ja, det ligger ormar här. Om man tänker på det rent tekniska då? Det här är ju bara en del av driften. Ja, det är ett styrsystem. Det har jag byggt helt själv allting. Alla kretskort och allting. Det är enormt mycket kablar och grejer. Ja, men det var ju mycket, mycket mindre när man fick det digitalt. Och ni som tror att det här är bara en sida, det är lika mycket på baksidan? Ja, på baksidan här är det ju lika mycket också. Jag förstår hur det kunde ta 7 år. Ja. Men sen har du ju gömt undan tåg under här också. Ja, det är 10 uppställda här under. När plockar du fram dem då? Ja, det kan man göra när som helst. Det är bara att köra upp dem där. Och sen är det automatstopp på dem när de kommer ner så att de stannar ju själv. Om du skulle få någon urspåring eller skulle vilja ändra någonting, vi säger till exempel där inne där... Väderkvarnarna? Ja, där väderkvarnarna står. Hur bär du åt då? Ja, hela den här enheten från timmertåget här och bakom och så fram till häcken och bort där. Det är en lucka som går att fälla undan. På den här sidan då? Ja, fabriken och cisternerna och det går att fälla ner också. Och så området i mitten där nere, där står hus. Det går också att fälla undan. Det blir lite krypande om det skulle hända någonting. Ja, men det är gott om plats under bordet. Helt sjukt. Hur mycket är det du har här totalt då? Ja, det är väl runt 200 meter räls och så har vi en 60-70 lok. Det finns lite att köra med. Ja, det gör det. Men banan räckte inte heller för jag ser du har ju utökat med en liten... Ja, det var ju de här startsatserna som vi köpte. Vi måste ju använda den rälsen som följde med till de satserna. Och då byggde vi ut den här. Det här som står här då, fick inte det vara med? Det är liksom lite såna här rariteter. Men de är för fin för att gå på räls? Ja. Har du räknat på hur mycket pengar du spenderar på det här? Nej. Det gör man inte? Nej, det är en hobby, det får kosta. Vad tycker du att den här hobbyn verkar dö ut nu då, för att de yngre inte vill hålla på med sånt här? De tycker dataspel är roligare. De tycker det de har. Men det är klart, det går ju att köra det här datastyrt också så att... Men det är liksom ingen... Nej. Tråkigt. Ja, det är synd. Det är nästan bara mest äldre som håller på. Ja. Men kommer det hit några barn och sånt där, de tycker det är skitkul att se. Va? Men Inte göra själv. nej. Framtidsplaner då? Ja. Det är väl bara att bygga på med lite träd och lite sånt där. Är det svårt att hitta tillbehör, att inte bilar och så här är rätt? Nej då. Det är inga problem. Du är ute och sniffar hela tiden? Ja, det finns ju på. Det är inga problem. Och de här tågsignalerna, de är både funkar och är rätt färger och allting? Ja. Är det originalens när man köper dem? Eller har du fått... Nej, det är egna byggen. Ja. Det är det. Och sen de här andra som blinkar vitt och grönt. Det är ju försignaler till den huvudsignal som kommer sen. Och då visar den vilket läge den har. Så att den här blinkar vitt, då är huvudsignalen på grönt. Och den andra spåret, där blinkar ju grön. Då står den i rött. Och det är precis som SJ har. Den skylt som jag saknar, som jag vet, det är nattmössan. Där lokföraren Ja, ska just tuta. att du har tuta. Ja, just det. Den... Nej, någon sån nattmössa har jag inte. Men det måste vara ett snabb quick fix. Ja, det går fort att göra en nattmössa.